Innan helgen hamnade flera riksdagsledamöter från Vänsterpartiet, Socialdemokraterna och Miljöpartiet i blåsväder efter att det blev känt att de planerade att delta på en palestinsk konferens i Malmö. Temat för konferensen var det palestinska återvändandet till Palestina. Det som gjorde konferensen än mer kontroversiell var att en man som pekas ut inom, som ledare inom terrororganisationen Hamas deltog. Efter att det hela uppmärksammats i flera medier valde alla riksdagsledamöter att hoppa av. Alla utom en, socialdemokraten Jamal e. Hay från Malmö. Jamal Hay, som kallar sig själv för svensk palestinier inte bara deltog utan höll även ett tal och satt på främsta raden tillsammans med den utpekade Hamas-ledaren. Socialdemokraterna har uppgett i ett mejl till Aftonbladet att man avrådde Jamal Hay från att delta i konferensen. I sociala medier har krav riktats mot Socialdemokraterna att utesluta Jamal Hay. Jamal Hay sitter som suppleant i riksdagens utrikesutskott och har samlat många personkryss i de senaste två valen för Socialdemokraterna. När han själv kommenterar kritiken och sitt deltagande på konferensen skriver el att kritikerna är ohedliga när det pekar på att han deltagit på samma konferens som en ledare för Hamas. Det är ”guilt by association” tycker Jamal El-Haj och vill istället lyfta fram att 20 000 anhängare deltog. Han menar också att det var en självklarhet för honom att delta. Han tycker att varje palestiniers engagemang är en viktig markör och han skriver också att hans dröm är att hans mamma ska kunna återvända till ett fritt Palestina. Jamal Ejhai skriver även att han alltid kommer stå enad med sitt folk. Jamal Ejhai har även fått stöd i sociala medier. Den politiska vilden, tidigare Nians medlemmen Chad Busadik, kritiserar andra partierna för att de backade ur konferensen. Busadik skyller också på Israel som han misstänker ligger bakom kritiken mot den Hamas-kopplade konferensen. Det är inte första gången Jamal Ejhai är i blåsväder och Socialdemokraterna har känt till hans åsikter länge. I en intervju för över tio år sedan tyckte Jamal Ejhai att det vore bra om svenska judar tog avstånd från israelisk politik, något som kan klassas som antisemitism enligt IHRAs arbetsdefinition. Magdalena Andersson har inte kommenterat sin hårt kritiserade partikamrat.